Ja, vi befinner oss nu på Roskildevägen 29C. Här som när jag föddes hade mor och far köpt en lägenhet, en tvårumslägenhet här på fjärde våningen. Fantastiskt, en HSB-bit. Tyvärr så använde vi inte den så länge. Efter 2 år blev far proff i Italien så vi flyttade dit. Men efter ytterligare 2 år så var vi hemma igen. Och här på Roskildevägen kan man väl säga, mina nästa första 10 år i min uppväxt. En liten anekdot just när vi kommer från Italien och vi kommer hem så här. Vi sitter nu precis som fast en gruslåda. Och i Italien så var jag väldigt öppen och kär liten pojke kan jag tänka mig. Pratade svenska hemma och pratade italienska ute med alla andra barn. Men när vi kom hem här till Roskildevägen så märkte mor och far att jag blev lite inbunden. Jag gick inte ut och lekte. Jag ville inte gå ner på gruslådan. Så mor följde med mig ner här och frågade, du får leka med barnen, du får prata med dem. Och det första jag sa till den kille här som satt där, sa, kom hit Jammo. Och det betyder ungefär, vad heter du? Och den här killen han bara vände sig om och gick till sin mamma och undrade om, vad var det för en idiot där? Han pratar inte samma som mig. Så mor sa till mig definitivt, nej Staffan lille, du måste glömma italienskan. Här måste du prata svenska både inne och ute. Och det innebar att jag la det här italienska språket någonstans långt bak i nacken, hjärnan. Har väl någon vissa ord kvar, men det är tyvärr ett gömt språk för mig. Men det innebar i alla fall att jag började komma ut och leka med de andra barnen mycket, mycket mer. Annars så min uppväxt här på Roskildevägen präglades ju av, för det första måste vi tänka att detta är långt utanför Malmö. Bussen stannade borta vid Stadsteatern. Det här är ett nybyggt område som HSB bygger. Det är också så att mycket barnfamiljer. Den första föreningen jag är med heter Blå Pantern. Den är skapad av de här killarna som bor lite äldre, som heter bland annat Rolf Mörnlig, var ordförande, som bor i samma trappa. Men alla de här killarna, namnen, Valund, Mörnlin, Håla, Garva, Fredriksson, det är sådana namn som man kommer ihåg, som sitter inristade i minnet hos mig. Så uppväxten här var ju fantastiskt. Får inte glömma heller att vi hade ju väldigt, väldigt nära till Pildammarna. Det är bara gatan över, sen har vi hela Pildammsparken. Det var inte bara att man lekte här på gården och kickade lite boll, men man gick över i Pildammarna, i alla gångarna, lekplatsen, hela tallriken. Så att, Pildammarna är starkt förknippat med min uppväxt här på Roskildevägen.